Tjohej på er gott folk, det är midsommarafton och här sitter jag i sommarvärmen och dricker lite iste. Gott. Ja, det är ju lite starkare grejer också förstås, men där sparar jag lite senare. Nu sitter jag själv här, eller ja, det är Vilda ju här för oss, men hon ligger och vilar. Så. Men så det kommer om en stund, så... Ja. Vi kör iväg till Griftegården en späng nu i eftermiddag. Och köpte ett litet kort här som jag inte lägger där och vet i farsan då. Så. Jag och Sebbe var iväg till Blåstorp en sväng igår, så det bestämde mig för att köpa något kort med lite sommarkänsla typ, i och med att det är midsommar och sådär, så tog det här med rosor och sånt på. Jag tycker det passar bra. Jag har inte skrivit något än, men jag ska göra. Jag ska skriva något där, så jag har inte kommit på något bra än, men nu har jag fortfarande en stund på mig, så. Yes. Ja. Men... Ja, men Sebbe kommer väl om en liten stund, så... Förlåt. Vi har beställt taxi, så vi ska iväg och hälsa på farsan om en dryg halvtimme typ. Men innan dess tänkte jag påskola in denna midsommarafton med lite Aalborg akvavit. Jubileums akvavit dessutom. Goda grejer. Ja, den har stått i kylen över natten, så den är kall och god nu. Den är uppe. Lite så. Ja, äkta dansk akvavit. Det luktar gott. Ja. Ja, bra midsommar och skål på er. Nu skakar festen igång. Gött. Midsommar, kom lite fort här nere. Pappa ligger ju en bit där borta, men här i Asplunden. Pappa ligger i de vanliga gravarna. Pappa var lite generad, men vi valde ju en familjegrav, så vi gick inte att ha här på Asplunden då. Men jäklar vad fint det här just här. Han hade taggat av pappa just här i den här fontänen och dammen här. Det är ju fint här, eller hur? Ja, det är det. Det kan nog vara en fysiograf som jag har sett faktiskt, eller hur? Ja. Det är borta i en bro också. Nej, men titta på också. Det är jättefint här. Han vill ta pappa här liksom. Det finns delen på hela kyrkogården tycker jag. Tycker du också det på brorsan? Ja, det är ju svinfint här. Ja, fin damm, fontän. Och en liten bäck här med och... Ja. Oh. En sån här fin... är det tall eller vad fan är det för något? Gran? Det är tall, eller?
inställning till fontän och en bro. Kanske inte syns så bra på kameran, det syns nog. Så jag tror du måste fan gå och titta på nära håll. Jo, det är det. Här liksom. Oh, precis. Har vi en fin fontän? Här har vi en bron. Jag lägger upp på bron och filmar fontänen. I bäcken. Sen är det i bakgrunden finska kapellet, där du höll ceremonin. Det var, ja, där vi hade ceremonin. Ja, Heliga Korsets kapell heter det, va? Ja. Och runt fontänen här så ligger sån här, vet du det? Nej, nekrosor, eller blad. Jag tänkte på de här vita bollarna som lyser. Ja, nej. Som lyser upp när den börjar. Ja. Hit. Ja. Det är ju fint som helst. Åh, det är det. Vad är det? Vad är det? Nekrosar. Jag tycker nog. Det är en bit nekrosar med. Nekroser är det. Ja, jättefint. Jo. Buskan som också är där vi är bäckkant och bäck. Jo. Det är fint som helst. Jo, det är det mycket. Här uppe här är kyrklockan, ja. Det är vita tornet där.
på. Det kan finnas för det kan finnas 20 kyrkogårdar som har stått upp. Ja, samma här. Det bara får plats för en till två personer i pastrummen. Ja. Det är kapellet från en annan vinkel. Ja. Då ser vi kommer ingången där, ja. Typ. Ja. Och här har vi den livsfarliga trappan som var här var i svinhålt i vintras, kommer jag ihåg. Och då så här räcker på båda sidorna, tycker jag. Han hade underlättat i vintras. Det är inte in här, men i nästa. In här är det. Här framme. Ja, och här framme. Här har vi farsan ligger här. Ja, inte mycket. Några visar som jag kan ta bort. Och sen cykeln som jag är i alla fall. Och sen kanske jag var på lite skitvatten då. Jag får ta och slänga. Faller av rakt ner på en glasgrund. Ja. Ja, precis det. Det var inte så. Nära den graven var det ju. I alla fall, nu har jag hit korten här. Både jag och Sebbe har dit bara med samma kort här vid graven. Sen har jag ställt dit en burk kubbakola. Jag räknar en jordgubbe där också. Jag vet inte om den syns, men det ligger en jordgubbe där med sig. Ja, nu är vi igång och fixar lite midsommarkäk här. Grillat kött här på spett. Sen i köket har vi potatis på gång med färsk potatis med dill och gräslök. Det blir gött det. Hej kitten. Är villa på mig? Ja. Osigt. Kiss. Ja, men, man var med i bäst.